Sveriges starkaste etta i armbrytning då. Jajamän. Vi får se om vi hinner leka sen. Ja, förhoppningsvis. Vi måste hem i tid, så jag hoppas vi hinner. Fyshuset, hur långt är det härifrån? Ja, det ligger på Brynäs, så det tar bara 10 minuter, en kvart. Okej, ja, men det är bra. Så det behöver inte ta lång tid liksom. Nej. Grymt. Tja, välkomna in på kanalen. Ni träffar Tobias i publiken på SM-kvalet. Och han är nummer ett i Sverige, eller hur? Ja. Alla säger det, så jag utgick från det. Och jag ska känna på honom lite idag. Han kanske har lite feedback, hur jag ska göra och inte göra och så vidare. Hur jag ska undvika mig och eller inte få så ont som jag alltid får när jag bryter arm. Och sen vill jag inte bryta på 3 månader. Jag tror jag är uppvärmd efter att jag har hållit den här kameran hela dagen. Så att, vilken arm behöver vi med? Och vänster? Ja. Om det går bra? Det går bra. Jag brukar bara lägga... några månader sedan liksom hade jag gipsat väl. Då funkar inte brytningen alls liksom. Nej. Men vi provar. Jag trycker inte från så mycket i vanliga fall ändå. Så att, yes. Tjock hand det här. Har du känt mot den? Hur brukar du göra när du värmer upp? Är det det här? Alltså, jag brukar inte värma upp jättemycket kanske. Nej. Så jag brukar ha styrketränat innan och så kan man köra direkt. Smart. Men bryta fram och tillbaka lite försiktigt, lite lugnt. Ja. Ja. Det finns det som håller i släggor alltså. Visst fick du någon bild från Daniel Augustsson ett tag tillbaka när vi var i Mjölby och tränade, eller Skänninge eller något där. Han fotade mig, han är en utländsk kille från hans klubb. Och sa du får komma och träna. Och du bara, ja, men det är rätt långt att åka. Ja, jo. Jag bara, det är ju lika långt. Det är liksom 5-6 timmar liksom. Ja. Det gör man inte från träning. Nej, jag kände så. Och det var därför jag tänkte, jag måste ju passa på något, annars är det liksom... Det blir inte av. Nej. Man åker inte bara för träningsgrej liksom. Är du högerhänt? Ja. Jag är vänsterhänt. Blev lite svagare i det här när jag opererade handleden. I höger? Ja, ja. Men... Då har du bytt att man försöker åka istället. Ja. Liksom. Yes. Undanflykt då? Jaha, jag trodde du skulle avslöja att det var slitarskada. Jag skulle ju byta mot Larry Wills. Ja, jag har läst lite om det. Och sen flyttade han till New York. Ja. Lilla kvickt. Och sen dog ju hans kompis där. Ja. Och sen dess har det liksom, jag känner det inte läge. Nej, men det var alltså planerat. Ja, och då var ju Dubai coolt och, ja, och sådär. Och, så jag har liksom inte bara hittat på, men för jag hade kontakt med managern och de... Ja. Sen på slutet vändes det lite mot sig, ja, vad får vi ut av det då? För jag vet ju att jag slår han förmodligen. Ja. Det gör många i Sverige. Man ser ju att han inte riktigt... Jag tror det hade blivit en jävligt bra match. Den hade nog blivit mer fair än om man möter någon ryss som den här skolborg och sånt där. Ja. Det kanske hade varit mer liksom, ja, jag hade haft en chans. Alltså. Ja. Jag vill hålla emot lite mer nu. Ja, absolut. Jag orkar inte värma upp. Är det bra? Ja. Den är stark. Är det så? Ja. Det är det, du får ge mig feedback sen. Yes. Här kan jag inte riktigt dra. Det beror på att det tar stopp. Oh! Vilket drag. Dieselmaskin. Är det hela tiden så här, den här kroppen? Eller liksom? Ja, alltid. Jag känner att jag liksom, är man är lite här och... Ja, det är ganska vanligt. Det tar lång tid att träna in det också. För något inte jag förväntar mig att du är faktiskt jävligt lång, alltså stor. Ja. Det är inget man tänker på i bilder och så. Nej. Så då måste du också ha problem att alltså passa till bordet. Jag tycker det funkar ganska bra. Det viktigaste tycker jag är alltså höften i bordet. Då börjar jag ju på benen istället. Eller stå bredare. Men jag tänker att börja bryta rätt nu. Det kommer inte kännas, jag blir inte starkare av det nu. Det måste tränas in, tänker jag. Ja. Hur? Så är det ju med allt.
Känns ja, inte Liljeblad, filma honom. Lift that shit. Vi måste bara kolla på hans ballar. Ah, ägg. Extremt fina. Lift that shit. Här kan jag typ bara toppa. Ja. I hook. Men som vänsterhänter känns bara fel. Ja, jag förstår. Men jag kan visa hur jag går. Yes. Just det är vänstern du. Ja. Det är vänstern du. Just det. Så. Nej. Där tar det stopp. Nej, men du är riktigt stark faktiskt. Tack, tack. Det känns bra va? Prova går det då? Nej. Man kan inte ta det varje gång. Nej, vilken vridkraft. Om man ser underarmen. Om du lägger upp den så. Alltså det är ju... Oh shit. Det är som granit. Ta lite högre igen. Ja. Du kände väl att den... Det var inte, men du är markant starkare i vänster. Ja, det är ganska stor skillnad skulle jag säga. Sen när man går så här matcher och det blir lite allvar. Så gillar ju i remmar och triceps. Pressa. Ja. För jag är bråstark i bänk liksom. Men det har ju blivit skador av det också. Ja, jag förstår det. Men det kan ju funka. Ja. Om man, som sån här sista... Så vi har en här om du vill prova. Ja, absolut. Jag tänkte bara om det fanns... Jag är skitäck för jag är klibbig. Jag kan hämta lite magnesium. För det är tillåt på det här gymmet, eller? Ja. Massa konstiga övningar till det. Ja. Men... grejen är... ofta när man drar och tränar, säg att jag skulle få till den här matchen, då måste jag börja träna. Ja. För det är ju han också. Han vill ju satsa på armbrytning och sådär. Ja, exakt. Men jag har problemet att när jag drar till en armbrytarträning, då kommer dit alla ut efter mig. Ja. De bara står och matar och jag vill ju systematiskt lägga upp det som reps och sätts och vila. Nu är det bra, nu har vi kört så här många gånger. Det är så ja. Jag tror att jag ökar. Men bara liksom nöta ut sig 2 timmar, det är väl... Hur djup kör du? Nej, jag tycker att det är inte alls effektivt. Det blir för enformigt. Och så men de kan inte gå dit, för de lyssnar inte. Nej. De ska bara ställa sig i kö. Liksom. Ja, eller så... Alltså, de kan ju aldrig tvinga dig att bryta. När du är nöjd, då får du ju liksom säga ja, det är bara, ja, liksom. Ja, men det är ju så. Det drabbar ju dig annars. Sant, sant. Och sen det här... att fast man tar i max, så tror jag det handlar om hur många sekunder du tar i. Att du sen har ont eller inte. Ja, liksom. Ja. Och det där kan man ju säkert... Din smärttolerans kanske går upp och ner. Och sen, jag kommer knappt ihåg hur man lägger. Jag vet att jag hade lågt i alla fall. Yes, och så lägger du den runt in. Och sen så ska den in mellan de här. Så var det inte på min tid. Nej, det har de ändrat nyligen. Hyfsat nyligen i alla fall. Och det beror på... Att remmen ska bli mer rättvis och jag... Jag har aldrig förstått mig på det där riktigt. Jag tror den hamnar fel. Oj. Den ska in i mitten. Det brukar vara svårt att få in den i hålet. Ja. Anders har ju lärt mig att dra mark och sånt där. Jaså? Ja, och sen på pressar då. Ja. Just han som tyngdlyftare, han är grym i det där alltså. Ja, han är duktig. Nu är det för sent. Jag kunde ha ingripit för länge sedan. Bitch. Åh. Oh. Det här känns inte alls bra. Gör det inte? Nej. Och sen på träning. Det finns ingen som respekterar det, men snälla kan jag få se mina tungfrågor. Ja, liksom... Nej, men det är macho och sen, grej. Oj, men vad får jag ut av det här? Och... Man vill inte förlora, det är liksom... Men det är den grejen. Nej. Fast det är träning. Och sen när man påpekar så säger de, om det är träning. Ja, men det ska ju utvecklas med. Ja, exakt. Jag vet inte, jag brukar så försöka dra. Du känner att där någonstans jag stack. Ja. Så där tänker jag att jag har min position. Bara du inte öppnar den här vinkeln för mycket. Vad är för mycket då? Om du har, om vi tar din startposition till att börja med. Där du vill starta. Mm. Om vi tänker tävling. Och så börjar vi där. Mm. Är du nöjd här då? Alltså, jag tror. Alltså innan du börjar dra. Ja, jag tror det. Yes. För det är ju inte mycket jag kommer närmare. Nej, det jag ser också är att armbågen är ganska långt bak.
Så om du ska börja göra ett drag, då kommer det ta stopp väldigt fort. Då är du här bak, handen är kvar här. Ja, du måste komma högre. Ja, jag hade försökt starta längre fram från början så att du har mer utrymme att röra dig på. Just det. Och då får du också mer höjd på handen. Det är sant. Ja, men och då, när funkar det där då för det centrum? Men... Ja, absolut. Ja. Men där, ja, men jag tror det känns bra. Ja, för då när du får det här draget, då ska du försöka hålla den vinkeln. Plus att du har kanske en decimeter att förflytta armbågen på. Just det. Man ska låsa ryggen och försöka dra med den. Ja. Ja. Jag försöker då. Ja, gör det. Där var det du som pressade. Oh, det här är du inte van vid. Jag nej. Nej. Men som nu, nu har du tagit ut mig helt. Ja. Nu tror jag Veronica bryter ner mig. Ska vi prova lite i vänstern då? Kan vi då? Ja. Nej, men jag bara tänker utifrån det måste man väl lägga upp sin träning. Ja, absolut. Plus att jag har gått så här gipsad. Nästan 10 veckor så all min grundkondis är skit. Det är därför jag blir så här. Ja. Jag har precis börjat gå någon kilometer om dagen. Yes. Jag drog av här senan. Jag har det på slow motion om du vill se. Jag vet inte om jag vill det faktiskt. Det sätter sig i huvudet. Ja, jag förstår det. Otäckt. Vill du ha den här? Ja, absolut. Ja. Ja, det är rätt. Ja. Så ska vi. Kör som du var nu då. Med snöret. Så kan du runt in. Vad spelar för roll om den är högt eller lågt? Det enda skillnaden, alltså folk snackar ju jäkligt mycket om hur man ska ha remmen och när det är fördelaktigt och inte. Mm. Jag märker inte jättestor skillnad. Men det jag har märkt är att om remmen kommer lägre, då blir belastningen liksom högre på underarmen. Så om vi provar att ha lågt på dig nu så ska jag förklara. Ja. Yeah. Ska kolla så jag har gjort rätt. Det ska den runt dig. Så vart det. De bästa kan göra fel. Ja, absolut. Så där. Och sen i mitten, yes. Det här vridet som du har. Tänker det här, ja. Liksom, när jag redan är inhockad, jag är ganska stel som du ser. Det går ont att vrida. Det gör ont alltså. Det går ju ner i benmärgen liksom. Så det blir så här, så om inte man släpper så går något av. Ja, vänster känns något bättre i den här. Ja, vad bra. Så kan ni prova samma startposition. Just det. Nu. Just det. Sen har jag lärt man ska ju... Man kan. Ja. Det här kan skolska. Och sen kan du också vrida in samtidigt. Just det. För då tar du bort det här för mig också, mitt vrid, alltså min pronation. Just det. Ja. Och så, du kan prova en gång till. Och sen så behåller du kroppen högt med höften i bordet, även fast du försöker avgöra. Ja, ja. För då kommer du i den här positionen där man är ganska stark fortfarande, till skillnad från när man hänger här. Ja, jag förstår. Men vart har du benen då? Jag har dem. Det står den här rätt. Har jag på den här kanten. Och den andra har jag ungefär utanför det jag benen på bordet. Det står ganska brett. Ja, just det. Så upp med höften. Där. Och så kommer vi det där. Åh, herregud. Ja. Tack. Jag är helt slut redan alltså. Det är en stark pojke. Uttorkar man det. Ja, men. Och du är ju betydligt mycket bättre i höger. Där är du riktigt bra. Bra kraft. Men jag är ju höger än. Ja, men det är ju så. Och
så har dött bicepsen nästan. Men det liksom blir ju skillnaden som att den går ju över sträcka, medan den låser sig där. Så liksom, något gör det säkert. Men vad mäter klubborna? 50-51 ungefär. Ja. Så jag ligger lite efter där. Ja, men det verkar inte ha betydelse. Jag har fått upp mina till 60,5. Ja, det är inte dåligt. Och det verkar... Ja, på Cyplenkov hjälpte det ju, men ja. Allt annat såg helt freaky ut också. Ja. Men, ja, skulle den här matchen bli av, kan man bli, tror du att jag kan liksom komma långt med att bara träna komplementövningar på gymmet? Jag har ju de här Masurenko-handtagen och att jag bor och kan, men det blir inte samma som... Nej, jag skulle ändå säga att man måste kombinera dem, för man får, det blir ju inte samma sak. Det blir inte. Och när man inte har tillräckligt starka motståndare då? Är det liksom att de får ta remmar och... Jag tycker att det här funkar ganska bra. Så nu säger vi att du är, alltså jag är svagare än dig. Mm. Och behöver ta till någonting. Ja. Då öppnar handen. Om du öppnar handen. Så sätter jag i pekfingret med den. Just det. För... Du kan ju prova det på mig istället. Ja. Så. Ja. Och då styr du med det fingret. Mm. Så då till exempel, om du vet att jag är bra i det här. Då stoppar jag det. Ja, du kan ju försöka. Mm. Annars så kan man ju byta grepp. Då kan du hålla så istället. Okej. Okay. Så om jag försöker vrida in dig nu. Mm. Håll mera så, så att du kan. Just det. Och så ska jag vrida in dig nu. Ja. Det går ju inte. Men det är sjukt stark ändå. Det märks att det är power där alltså. Men vi bara testar den här. Yes. Det är löjligt ut, men... Ja, men... Det finns ändå power. Vad väger du? 130. 160. Så... Ja, kroppsvikt ska väl ha betydelse. Ja, det har det. Annars har man inte viktklasse, liksom. Nej. Men vad väger han... Ja, det kan vi ta med nu, Larratt. Tycker du han är topp 1? Det finns ju... Levan, borde du slå han? Det tror jag. Ja, ja det är. Det finns... Jag har inte koll. Det är svårt, för de bästa kommer ju aldrig vara på en och samma tävling. Och det beror på... Europa och Amerika, de kör ju olika. Federationer. Ja. Ja. Och det är svårt att samla alla. Hur fick de ihop Cyplenkov och Larratt-matchen då? För det var ju också så här evigheter. Jag vet inte. Inbjudan till Larratt. Och pengar. Troligtvis. Säkert. Ja. Ja. Är han på väg tillbaka, Cyplenkov? Jag vet inte, men vad jag tycker det ser ut som så verkar han inte vara riktigt bra. Han vart ju sjuk. Ja, och han är ju inte så lik. Nej, han ser ut som ett lik. Ja, han ser inte ut att må bra i alla fall. Det är... Ja, han är... Och det är tråkigt, för det är en av de bästa genom tiderna skulle jag säga. Men har du studerat Larry Wills, hur han bryter? Ja, jag kollar mycket på honom. Hur ska man, om man ska träna mot honom då? Om det här blir av. Jag väntar ju tills han flyttar tillbaka till Dubai. Ja. För det är dit jag vill åka. Hur, hans handleder ser ut att vara så här, smala liksom. Ja. Ser inget om styrka, men han verkar ju bara liksom låsa biceps och... Ja, exakt. Det är svårt att säga en specifik grej, för det är ju så mycket. Men, jag tror men just han... den här invridningen skulle jag nog rekommendera. Samtidigt som jag... Ja. Ja. För får man handflatan upp mot armbrytning, då är man inte stark. Hur rörlig är du? Där kommer jag inte in mer med den. Där kommer in. Och det är för att det har gått sönder grejer. Liksom. Det kan inte vara till ens fördel. Men får man bli så stark som man kan. Nej, man vill ju alltså förstöra så mycket som möjligt. Den ska ju ner hit nästan. Ja. Ju mer du vrider, desto mer förstör du för mig. Ja. För det är ju så. Men det betyder inte att det inte går. Det finns ju många vis. Ja. Vad blir nästa tävling för dig nu då? Oklart. På grund av pandemin. Just det är ingen aning. Men jag väntar tills det kommer någonting. Sen är det där med vaccinationer och intyg och ja, man får resa. Det är lite oklart just nu. Ja. Nej, men då är tusen tack för det här. Tack själv. Nästa gång jag kommer ska jag försöka vara lite starkare i, ja, det, tycker jag. I det här då. Ja. Så, för övrigt, grymmaste gymmet man har varit på Fyshuset. Det är hur stort som helst alltså. Ja, 3000. 3000. Och det är ju Anders Bergström, olympiska tyngdlyftaren, som har det här.
Han har lärt mig att dra mark och mycket med pressteknik. Och så. Så hit ska ni komma om vi ser ett häftigt gym i Gävle. Tack för idag. Glöm inte att likea och subscriba. Och så får Lilleblad säga hej då. Hej då.